tänkte jag göra en frisyr på min kompis Hilma. Då börjar vi då. Snurra. Sådär. Och då börjar man med att borsta ut håren. Jag typ redan gjort det, men nu får det bli lite extra. Så. Sen tar man så här. Så där en så här. Det här var vanligt vatten i. Jag ska inte. Så det liksom fuktar ner, eller vad man säger. Sådär. Sen tar jag en kam. En helt vanlig kam bara. Och kammar ut det. Sådär. Sen tar jag en snodd. Och sätter en tofs. En helt vanlig tofs. Kanske det här blir världens finaste, men jag hoppas att ni förstår. Sådär. Sen kan man dra ner tofsen lite grann. Ungefär sådär. Jag ska se om jag kan dra den här lite ner. Alltså. Sådär. Nu har jag dragit ner lite grann. Så delar jag liksom där. Så här liksom. Om du förstår. Så här, jag delar liksom här uppe kan man säga. Där. Sen tar jag själva håret i tofsen. Och stoppar in i det här lilla håret som jag gjorde. Om det går bra nu då. Det kan vara lite klurigt att få in något hår, men det ska bli bra. Sådär. Och nu kanske inte är väldigt synas där. Men då bara drar man åt så här. Så kan man ju fixa så här med spännen och sånt hur man vill. Så här vart det. Nu gjorde jag inte så värst noggrant. Framifrån. Det var den här hårvideon. Så hej då!